Aftonbladet har fått tillgång till bilder från en övervakningskamera som visar händelseförloppet i hörnet Drottninggatan-Bryggargatan på lördags eftermiddagen. Det var strax före klockan 5 som en bil exploderade i korsningen Drottninggatan-Olof Palmes gata och en stund senare smällde det alltså i hörnet vid Bryggargatan. Det visade sig snart att det rörde sig om en man som sprängt sig själv till döds. Säkerhetspolisen bekräftade på söndagsförmiddagen att de tagit över förundersökningen från polisen och att brottsrubriceringen är terroristbrott.